Ja, det är söndag nu då. Och, och då hade jag tänkt egentligen inte att prata om vad det var för dag, men, utan det var inte det jag skulle prata om. Jag tänkte prata om evolutionen, men nu när jag ändå kom in på vad det var på dagar så kan jag säga att i min ålder så är det bara måndagar och fredagar kvar nästan. det är, Livet har blivit så här som en propeller man säger när man var liten så var man i mitten där och ett varv var ett varv, det var ett år så att säga. Nu har man kommit längre ut på bladet och snart är man liksom längst ut på bladet innan man, <går> innan man flyger av. <går> och tappar taget och åker åt helvete. Men här ute där jag är, där går tiden fort nog så till den milda grad som man nästan inte tror att det kan vara möjligt att tiden går så fort. Som jag säger, det är bara fredagar och måndagar nära på kvar för mig och de i min ålder. Eh, men jag tänkte prata om evolutionen. Det, och det är så här att eh, den där evolutionen, den är ju 4,3 miljarder år gammal. Och han bara, han bara rullar på. Det, vi kan inte göra ett smack åt det. För, men, och det ska vi vara glada för. Uh, för, från första början så var vi väl bara något i silgris eller något sånt Så blev vi något tvestjärt kanske eller något annat skit och så vart vi något annat och annat och annat och annat. Och annat och till sist efter alla dessa miljarder år så kommer vi att bli människor. Ja, och vi ska inte tro att vi är nåt slutprodukt utan evolutionen fortsätter. Den pågår kontinuerligt hela tiden. Och när jag pratar om det här då tänker jag på hur vi missriktar våran energi på saker och ting vi borde ägna oss åt och försöka liksom, engagera oss i allihopa. Och jag tänker lite så här, vad, det, ni ska veta att det finns forskare idag, för det, det är ändå så här. Det är inte bara evolutionen som är 4,3 miljarder år gammal, det är även klimatet. Kan vi försöka stoppa revolutionen. Det finns forskare idag som påstår att de ska stoppa klimatförändringen som har pågått i 4,3 miljarder år. Det vet, man är inte lite tokig när man påstår att man ska kunna stoppa klimatförändringen. Det är uppåt väggarna alltså. Och det här tror man på. Klimatet har förändrats igen. Alltså idag påstår forskarna att de har kommit på att de ska kunna stoppa klimatförändringen, det hoppas jag verkligen inte de kan. Den är ju där för den ska vara där. Istid efter istid, cyklerna kommer och går, alltid gjort. Det har ingen diskuterat. Det är ingen människa på jorden som påstår att det inte finns en klimatförändring. Det är bara ni som påstår att ni ska kunna stoppa den alltid pågående klimatförändringen som påstår att alla andra är klimatförnekare. Det är ju ni som förnekar att klimatet förändras! Och vill förändra det! Snälla någon. Vakna upp nu! Hallå, klockan är sju, ska upp och jobba! Det där, kan, det där kan man ju bli skogstokig på. Men det finns mycket större saker vi borde engagera vår energi och göra någonting med. Och då tänker jag framförallt på miljön. Miljön är allvarliga saker. Det, alltså, jag kan inte nog understryka det och det vet vi om allihopa. Ni ska veta, eller det, ni ska Ni vet redan att det är bara i princip här uppe i Norden vi kan dricka vårt vatten i kran det grundvatten vi har. Överallt annanstans på jorden i princip så måste du köpa dig flaska för det eller rena det med en massa filter och hit och dit för det går inte att dricka för du. det är häck och bajsbakterier överallt och det är liksom så att man bara du blir sjuk som en gris om du tar en klunk. Miljön mina vänner, där har vi ett stort problem. Vi borde engagera all och lägga all vår kraft och alla pengar vi har över på att försöka åstadkomma en förändring när det gäller miljö. För det finns industrier som pumpar ut gift rakt ut i älvar och sjöar, ut i markerna. Vi kan förgifta den jord vi har med den skit vi producerar och kontaminera den mark vi, vi har. Vi, det finns forskare som då sitter och anställda forskare som sitter och tar plockar fram genmanipulerade grödor eller någonting som man då planterar och som plötsligt, vem vet? Det är ju ingen som har någon erfarenhet på det området kanske bara helt plötsligt tar över. Som en invasiv växt som bara helt enkelt växt, går inte att få stopp åt. Det, det går inte, du gräver upp markytor, det bara boom! Så pollen eller pollineringen bara, det bara spruta frömjölk och det går inte att få stå hejd! Och det tar över all mark så att det går inte att odla varken morötter eller potatis eller någonting annat. Den... saken borde vi engagera oss i. Absolut inga manipulerade grödor. Absolut inga utpumpade gifter. Ni vet att vi spolar toaletten med dricksvatten när halva jorden eller hela jorden som inte har dricksvatten. Under den tiden som folk dör av törst i princip på andra delar av jorden därför att de har skitat ner så in i helvete, allting, vatten och allting i närområden så, så, eh, så passar vi på att spola muggen med Ja det, det är ju solidariskt mot de andra människorna. Då vet man inte vad solidaritet betyder ska jag säga. När man spolar toaletten med dricksvatten. Eller hur? Sen får man vara hur fin i kanten man vill. Men så enkelt är det. Ja jag, jag, jag tänker ju på det här nu, jag har varit liksom då nere i Sydeuropa, ni vet hur det ser ut. Där köper man en flaska vatten, och sen slänger man flaskan. Man tar emballaget från allt, kastar bredvid. Man river ut toaletten och renoverar den, hela kakor och allting kastar på, ute i skogen. Och i ingenmansland. Alltså man slänger allting där man står, ta fan. Och så är det ju i i stora delar av världen. Man bara säger det blir super kolla på tv i Indien. och oh, fy fan vad vi förstör! Och sen pratar vissa idioter om att de ska stoppa klimatförändringen som har pågått i 4,3 miljarder år. Men snälla någon satsa för helvete på rätt sorts åtgärd för att liksom rädda mänskligheten och evolutionen. Alltså vi är inte slutprodukten. Klimatet vi har idag är heller inte slutprodukten. Det ska fortsätta utvecklas. Det ska inte stoppas. Det ska fortsätta. ja Man blir så trött på ett, ibland på såna här tokerier. Forskare som påstår sig kunna en det ena en det andra. Vilket tok! Det enda som har ställt till helvete på jorden är väl forskning. Ja, <gör> ah, nu tog jag i lite grann, men... Eh, eh, det måste man få göra för att poängtera. Miljön, gott folk. Ni ska veta en sak, jag har i många år funderat på att ta reda på diskvatten och duschvatten och köra det via någon pump eller tank i toaletten. Varför ställs det inga krav på det här? Det vattnet är ju ändå kontaminerat. Det kan vi köra ut i våra avloppssystem. Varför dricksvatten? Du vill ju inte duscha i bajsvattnet. Eller diska, i, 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 duscha i, i diskvatten. Som, men i toan spelar det ingen roll. Varför gör man inget åt det här? Satsa EU-pengar på det. Bygg ett system som tar vara på allt kontaminerat vatten och kör det genom avloppssystemen sen. Ja. ja, jag vet inte. Det blir så där man, man, man tänker mycket på när man ser hur folk bara missbrukar och kastar omkring sig och allting. Det är som att bo i en när man är nere i Sydeuropa. Jag ska inte gnälla över Sydeuropa, men jag tänker det är en sån otro, otrolig kontrast till oss här uppe i Norden. Men sen spolar vi i muggen med dricksvatten. Nu, nu ska jag samla ihop mig och gå ut och göra något nytta så jag kan inte sitta här och bara blä Har det så bra då så länge så hörs vi av sen då. Ja, jag måste ju få något mat på bordet. Hejdå.